Vi har 7 minuter kvar drygt, 7:15 i första köket. Anders Dahl. Han tävlar alltså då med en kyckling, så nu tycker jag vi djupdyker lite där i vad han gör. Kycklingen, han har rullats in i skinnet och körs i 85 grader i ugnen. Och han kör den sen till 60 grader i innertemperatur. Ja, och det är väldigt viktigt med de här temperaturerna då för att råvaran ska bli så bra som möjligt. Och de här semifinalisterna har ju tävlat med den här maten tidigare, både då i Uppsala och Jönköping, haft exakt samma utrustning i köket, så de känner ju till hur det fungerar. Anders har gjort örtkrisp som består av kycklingskinnet och panko, salt, körvel och knapestekt. Ja, han knapestekar skinnet. Så det som ser ut som en liten boll, det kallar han för en korv. En innerfilé som är fylld med innerfilé. Den är fylld i ett grisfjälster. Smaksatt med lite parmesan, späck, citron och en aning rosmarin. Ja, det ska bli väldigt intressant att känna en smak av den här med parmesan. Touchen är lite häftigt. Kroketten som vi ser står där och värms lite gott i salamandern. Den gör Anders på kycklinglåret. Han gör en lite blandning där med bechamel, timjan, spetskål och citron för att få en slags, kan tänka mig, tjockare smet så att den går upp och rullar till en liten boll och dubbelpanera. Och det som antagligen ligger redan på tallriken här bör ju vara betorna och morötterna. Som de är så små som de är delade, och här kommer även då lite slantade, tunt hyvlade, blandade och i princip bara smaksatta med lite örtsalt. Ja, precis. Och det är det vi ska prata lite om sen då. Det här tycker jag är en intressant lösning som Anders då kallar söt, syrligt örtsalt. Ska bli häftigt att smaka. Och det är någon variant där som Anders gör på socker, salt, citron, citronsyra och rosmarin. Det är 5 minuter kvar. Så det känns som det är en harmoni i köket. Ja, absolut. Och den här rätten då som de här fyra tävlar med nu i, här kommer resenören. Här har vi Karin Fransson, Håkan Törnström och Stefano Catenacci. De kan vara lite av de sista jurymedlemmarna. Så, alla är på plats nu. Alldeles utmärkt. Juryn bedömer alltså maten stenhårt. De har varit med hela vägen. Samma jury både i Uppsala, Jönköping och här i Göteborg. De bedömer smaken 20 poäng och uppläggningen, presentationen 10 poäng. Och sen så metodjuryn tittar i köken hela tiden under hela dagen hur rent och fint det är, hur mise en placen görs, hur det ser ut i kylar, ovanpå ugnar och under och så vidare. Och då kan man få 10 poäng som mest, och slarvar man med det så kan man få lite avdrag. Då får man avdrag, och det är inte så bra. Nej. Sen tidsmässigt så är det så att när den här tiden nu för Anders är nere på noll, nu står det 4:06. När den är nere på noll ska 8 tallrikar vara färdiga. Och då tar servispersonalen och bär bort tallrikarna till juryn. Blir det ett överdrag där på första sekunden räcker att det blir, då är det ett straff eller ett avdrag kan man säga då på poäng. 8 poäng per minut. Ja, per jurydeltagare. Nej. Ett poäng per jurydeltagare. Så ja, förlåt, 8 poäng ja. Per minut. Det de tävlar med, det är alltså samma rätt, deras egen komponerade rätt. Och den har de så att säga haft med sig både i semifinalen och hit till sista chansen. Så att det gäller ju verkligen att de sätter den nu för att få en möjlighet att komma till finalen i Stockholm den 8 februari. Absolut, då ser vi här Anders, han har en väldigt varm stekpanna. Han har lagt i timjan ser det ut som. Ja. Och han tar nu då den här kycklingrullen, den sista, ger den en stöt i pannan med smöret och timjanen för att få en varm och härlig smakrik yta. Som ni ser då så den här maten läggs ju tidigt. De flesta som tävlar på den här nivån börjar lägga sin mat 10 minuter innan utsatt tid för att man ska hinna lägga alla de här små detaljerna. Vilket då påverkar temperaturen på maten. Det är lika för alla, så juryn tittar inte så noggrant på temperaturen utan mycket mer på kombinationen
när det gäller syra, sötma, salt och annat. Och framförallt konsistens då, givetvis på puréer, tillagningssätt på huvudråvara. Mm. I och med att det inte är det som är en vanligt restaurangkök där man har hela tiden värmemöjligheter med övervärme och undervärme till och med, så är det samma för alla, att om då maten inte är helt genomvarm så är det inte hela världen så att säga, utan det är helheten på rätten som gäller. Och sen så har det diskuterats rätt mycket om portionsstorlekarna, och i de här tävlingssammanhangen så ligger ju proteinbiten, det vill säga kött eller fisk eller fågel, runt 120 gram kan jag tänka mig sammantaget då med korvar och sylter och annat som presenteras. Så det är oftast små nätta rätter för att det ska kännas fräscht och luftigt inför juryn. Såserna serveras oftast av par för att man ska få rätten helt ren framför sig. Och sen slår juryn själv på såsen. Och då har de valmöjligheten att ta med sås, och för att den tillför väldigt mycket till rätten. Då. Ja. Är det... Anders bästa matupplevelse är lite trevlig. Hans bästa matupplevelse är varje sommardag när man står utomhus vid grillen och lagar mat i trevligt sällskap. Ja, det är en härlig upplevelse. Det är bara en minut kvar nu, exakt. Här kommer då kycklingen. En liten härlig skiva av den här rullen. Det är alltså kycklingbrösten som har lagts omlott och sen rullats in i skinnet. Bakat så har vi 85 grader gradig ugn till 60 grader innetemperatur. Och uppe på toppen här så har du det här örtkrispet, en kycklingskinn, panko, salt, körvel och knaperstekt skinn. Det är 20 sekunder kvar. Så när tiden är ute ska alltså de åtta tallrikarna vara färdiga. Då bärs de till juryn. Aparerna, det vill säga det som serveras vid sidan om, kan man färdigställa direkt efter. Och givetvis har man ju målsättning att det ska gå så snabbt som möjligt att få iväg såser och annat till juryn. Där är tiden ute och det är perfekt timing. En applåd för Anders. Bra jobbat. Ja, det är spännande här. Vi har ju bilder sen den första inskickade, och vi har ju bilder från semifinalsupplagningen, och sen får vi även en live-bild idag på rätten. Så det ska bli intressant att göra den jämförelsen och se vad som har hänt under den här tiden. Så det som händer nu är alltså att vi kommer smaka maten, och tillsammans med Claes Lindberg här, som är regerande årets kock. Ja. En applåd för det, Claes. Tack ska du ha. Det var fint. Äntligen. Claes hällde ut en 2 deciliter hummerbuljong över våra små datorer här innan. Sen in i juryrummet så skrek han: "Du skyllde mig en iPad", skrek Anders rakt ut. Men det gick bra uppenbarligen. Nu lugnar vi ner oss. Så, nu häller vi på såsen här. Ja. Nu väntar vi även på Anders så han får förklara vad... Oj, vad gott ser ut. Ja, härliga färger. Ja. Vi flyttar det här så att vi tittarna kan se rätten också lite bättre. Ska vi se vad vi har, maestro? Alltså det är så mustiga höstfärger, så lite orangea toner och det varmt ser det ut. Mm. Så, välkommen in. Så, här. Kanon jobbat. Ja. Då ska vi se. Hur känns det? Ja, det känns bra tycker jag. Det ser väldigt trevligt ut. Ja, ja, men allt gick, allt flöt på bra. Allt blev som det var tänkt. Jag är nöjd med slutresultatet, så att det är perfekt. Jag tycker vi börjar med att dyka ner på de här bilderna vi har. Definitivt. Där vi har bild från det inskicket Anders gjorde för att komma vidare till semifinal. Sen har vi då bilden från Uppsala som det såg ut då. Och sen har vi då live-presentationen här idag, Göteborg. Dåligt foto. Ja, det är ju olika fotografer och olika ljussättningar. Ja. Så att det, jag tycker det här ser, du håller din linje. Jag håller med att den här bilden är lite mörkare. Ja, den där är inte den bästa bilden kanske. Men det beror nog mer på fotografen. Nej, men jag tycker att det ser ut som det var tänkt. Och det var ju hela grejen. Ja. Och om vi beskriver då den här rätten nu som ser väldigt trevlig ut. Så. Tanken är ju en hel kyckling här då. Ja. Så det är kycklingbröstet inrullat i sitt eget skinn. Och sen har jag tagit ett lår och gjort korv på. Smaksatt med lite parmesan.
Det andra låret har jag kokat, blandat upp med lite spetskål, bechamel, lite citron, lite parmesan där också. Gjort en krokett och friterat den. Och sen har jag kokat lite polkabetor, lite gula betor, lite morötter. Smaksatt med det här örtsalt idag. Kan du berätta lite om det örtsaltet? Det är ju flingsalt, lite socker, citronsyra. Och sen så toppar jag med lite citronzest och rosmarin. Och det är det som ligger uppe på kycklingarna? Det är det som ligger på grönsakerna. Aha. Och på kycklingarna så ligger det lite mer krispigt skinn som jag blandat upp med körvel. Okej. Okay. Och sen en lite puré på gulbeta. Och sen en sky på skrovet då. Smaksatt med lite brynt smör, lite citron. Då hugger vi här då helt enkelt. Ja, vi testar lite blandat. Du har lite parmesan i korven. Ja, precis. Mm. Och det här är en bechamel som du binder detta då med? Ja, precis. Väldigt, väldigt kort. Mm. Det är väldigt krämig och fin. Ja, absolut. Mm. Alltså, det är gott. Den här fina gulbetspurén känns väldigt, väldigt krämig. Som ibland uppfattar jag att det är ganska svårt att få en riktigt bra puré av gulbeta. Har du något knep för att få den slätare? Ett litet tips här från Robert Hedman. Kokat dem i olja istället för vatten. Så att då blir de lite torrare och då får man en krämigare puré här. Han är inte dum den här Robert Hedman, alltså. Han kan lite skit alltså. Klas, du ser lite sugen ut tycker jag. Ja, men jag måste ju hålla micken här. Kan inte ni snacka med honom så jag får smaka. Kom igen nu. Vi pratar hela tiden. Ja? Du åt ju så mycket innan så det är lugnt. Jag får du hålla den själv. Mm. Syran man känner här nu i maten som är väldigt behaglig och det är inte dominant, men den finns med hela vägen. Är det från örtsaltet mest? Ja, lite från örtsaltet. Sen är det lite citron i skyn också. Men det mesta på grönsakerna är citronsyran som ger den här syrligheten. Lite citronzest. Och såsen? Ja, rostad sky på skrovet med brynt smör, lite citronjuice i som smak. Helt enkelt. Ja, absolut. Mm. Det är väldigt perfekt tillagad kyckling och alltså saftigheten. Ja. Och man känner ju att kvaliteten på kycklingen är ju riktigt bra. Ja, det är en fantastisk kyckling. Skinnet tillför ju en häftig smak också eftersom du har det lite feta och krispiga. Och nu såg vi att du drog på hela rullen i smör. Och ja, precis. Försöker kemia. Få lite ny stekkänsla sådär. Ja, det här blir jättespännande. Jag tycker det är en fantastisk rätt. Bra jobbat. Tack. Applåd vänta lite. På Anders. Ja, väldigt gott där. Just det du säger Anders, att lägga ner de här kycklingrullarna. För det kan också vara lite knepigt ibland när man... Ifall man ska fixera kycklingen i en plastrulle och sen baka upp till rätt innertemperatur och sen steker man den i stekpannan efteråt, så tycker jag det är mycket svårare att få ett så här perfekt krispigt skinn till skillnad från det om man bara skulle steka i panna och in i ugnen. Mm. Nu får du, det var det väldigt bra skinn på det och det brukar vara lite knepigt tycker jag, så det är bra, väldigt elegant rätt också. Det kan bli lite slirigt och slimigt. Ja, men det tappar formen och kan glida av lite. Det är väldigt hög temperatur i pannan och gjorde det väldigt snabbt, så det blev väldigt bra.